Två tärningar kastas samtidigt. Händelse A är åtminstone en etta. Händelse B poängsumman 8. Händelse C poängsumman 7. Och jag ska bestämma sannolikheten för A eller B. Så då får vi ta och titta här nu. Händelsen A. Vad var det nu för någonting? Igen? Händelse A åtminstone en etta och det var ju här. Och där. Här hade jag att den ena tärningen eller båda visar ettor. Det är de här utfallen. Och så sen så får vi då B här. Poängsumman 8. Det är ju antingen där, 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 där och där. Så tittar vi på vad får vi då för möjliga eh, eller gynnsamma A eller B. Vad blir antalet gynnsamma utfall? Jo, det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Det ger 16, 30, 6 delar, även det. Och det här kan vi dela med 4 i täljaren och 4 i nämnaren, så det här är lika med 4 stycken niondelar här också.